Ola, Conny och Morgan. Det har varit, förstår jag, ett antal damer i livet på ett eller annat sätt och blivit en del. Men jag vet ju också, Ola och Conny, att du fascinerades till den milda grad av en mycket känd kvinna som du såg i en serie på televisionen. Och vem var det? Jaha, du. Hur länge sedan var det? Ja. Var det en svensk? Ja. Nej, det var en utländsk. Jaha, ja. Hon som var med i Pretty Woman. Nej, det var någon flygare. Flygargrej. Jaha, det var menar hon som var doktorn kan komma. Ja, det var det. Ja. Vem var det? Det var hon som var... ja, hon var lite pars. Du, jag tar fram båda bilderna. Hon var det. Ja. Jag var inte så gammal, vet du. Nej. Men det var ju inte hon heller. Okej. Okej. Ja, men det var... Nej, men det måste ju... Ja, du vet inte vem det är riktigt. Kan komma, men nej. Har du koll på det? Nej, jag har ingen koll på det. Men jag tycker jag känner igen henne där. Ja. Ja, det måste varit det. Det var någon gång på 80-talet, va? 90 kanske det var. Var det det? Ja. Ja. Hur visste du det? Nej, men jag har ju mina källor, vet du. Jag har ju följt i dina spår nu ett tag. Vad kan det ha varit? 16-17 år, ja, kanske? Ja. Men du, så är det med tiderna förändras ju. Ja, det gör du kanske vill ha bilderna? Nej. Jo, ta dem. Du vet, det är gott med nostalgi att komma ihåg. Ja, det får du bara komma ihåg vem det var också. Men hon vet jag inte vem det var. Nej. Men du pratade förut om musik. Ja. Och du snackade om dragspel, ja, framförallt. Ja, jag har inte haft tid med det där. Under det här som vi har hållit på med nu, det har vi pågått en längre tid. Jag har inte funnits så mycket tid över, så jag la det där inga på hyllan. Okej. Okay. Ja. Var du runt och uppträdde? Och nej, det var jag inte. Men jag spelade väl runt midsommarstång och sånt där. Men sen har jag inte hållit på väldigt, väldigt länge. Så att jag har glömt av det mesta i stort sett, kan man säga. Jag har inte fått tid, helt enkelt. Du, om vi får in ett dragspel nu, tror du att du skulle kunna med och klara det? För att ja, Marcus kommer med ett dragspel här. Ja, nu är det... Ja. Ja. Ja, det är ju inte så lätt att ta sig i den här situationen, Marcus. Så nu är man ju här. Nej, vi ska inte utsätta dig. Vill du inte? Eller jo, är det okej? Okay? Jag kör. Du kör. Jag vet, ingen kommer ihåg en fegis. Nej, men jag... Men du får hjälp av Torleif. Ja, vad ska vi ta? Owen Design? Ja, du får ta vad du vill. Det är du som bestämmer. Jag kan inte. Jag kan alla tonater. Det tog jag. Du kan köra en och så ska jag försöka lista ut vilken det är. Jo, men det är det. Jo, men, det är som du säger. Vad sa du med? Ja, jag tror nog jag får plocka fram det där hemma nu. Ja. Det var kul. Du får göra det. Men jag får säga det. Jag köpte det, mitt första dragspel. Då var han inte så gammal. Jag betalade 4000 kronor. Ja. Och min morbror spelade dragspel. Och han hade ett rött och jag har ett rött hemma med. De sa att du ska inte köpa ett rött. Det ska vara svart.
Okay. Och sen lyssnar mycket på Tore Skogman och Bruno Lindqvist, men det vill jag inte tala om för mina vänner. Hola, Conny. Du får ringa mig så får vi öva ihop lite. Ja, det hade varit kul. Var bor du någonstans? Ja, jag bor där du bor, nästan. I Halmstad? Nej. Falkenberg? Jag är i Båstad ganska mycket, så, men jag bor i Varberg. Mellan Varberg och Falkenberg. Ja, men då är det nära. Ja, du är välkommen hem. Ja. Vi får växla lite telefonen. Ett härligt program. Sen blir det livsfarligt i parken nästa sommar. Ja, det kan du. En helt ny grupp har skapats. Nej, men, i Bingolotto. Man blir glad i själen när man spelar. Ja, det gör man. Du. Men inte någon annan? Nej. Men de blir glada när vi slutar. Man får sitta i rebon och öva, så kan man gå ut när det är svenskt bra. Nu ska vi ta och köra någonting annat. Tack så hjärtligt. Nu